Jag har i höstas fått se rullskidballett, finsk sådan, på ett reservat i Nacka. Bara den uppenbarelse. Så jag drogs extra till det här testbaneloppet som arrangerades inne i Scanias fabriksområde och deras testbana denna helg. Ett 3,5 kilometer långt spår där vi fick köra ostört från annan trafik. Körde 7 varv och vi var tyvärr inte så många som fick uppleva detta fantastiska arrangemang. Ett 25-tal åkare åkte runt och vi hade toppfart på närmare 50 km i timmen i nedförsbackarna. Men banan hade väl en stifa på 14 ungefär. Kul lopp, kul arrangemang. Synd att så många inte fick uppleva det, men om det blir ett årligt återkommande evenemang så vet ni nästa år vad ni ska bege er. Alla fick lånade rullskidor från Fixie som rullade fint, ett par tvåor med bra rull. Nu är det bara att staka på med ett stort leende över fejan min efter det här kul evenemanget. Vi ses väl nästa år i Södertälje. Det är en åka som varvar. Ja, men Marco där, jag får ta den här.